seniorkorpset, som jeg kaller det. De feirer jo faktisk 10-årsjubileum i år, så de drar på over de også, ja. De skal gjøre en god konsert for oss. De skal begynne med en marsj som er godt kjent i miljøet vårt. Viva Bøkeshow. Ta godt imot Bjørsvik Brass og deres dirigent, Andreas Hansson.
Jesus, og jeg rekker med deg en del tidligere Eikam Jossi musikanter i salen som sang med på teksten vi laget på en del av den der, men skal ikke ta den her. Den var veldig intern og veldig inspirerende. De neste to verka har jeg lyst til at Andreas Hansson skal introdusere selv. Vær så god. Mina damer og herrer, det er naturligtvis en stor ære for Bjørsvik Brass at være her og delta i dette. Jeg vil faktisk begynne med å si og takke Mangen Folkehøgskole og Bjørn Sagstad, jeg også. Jeg har satt her og funderet på, altså, var i verden hittar man så unge musikanter i et sånt korps som spiller så fint? Det garanterer framtiden, eller hur? Det kreves en liten applåd til for Mangen Folkehøgskole. Den här konserten heter ju Heritage och vi har ju långa rötter i brassbandbevegelsen. Nu ska jag försöka snacka svenska och inte svorska. I brassbandrörelsen som vi säger i Sverige. Och ett av de första stora namnen under 1900-talet är naturligtvis Eric Ball. Eric Ball kom från en relativt enkel miljö men plockades egentligen upp av Frälsningsarmén tidigt. Eller hans talang plockades upp. Och plockades upp menas med att han gavs tillfälle att utvecklas, för man gav honom väldigt tidigt ett jobb i livet, att jobba på Frälsningsarméns musikavdelning i London när man gav ut noter. Man hade stor tro på den här unge mannen. Han var knappt 20 år när han började där och hade egentligen ingen formell utbildning. Med de här kollegorna på det här jobbet så lärde han sig ett och annat och han tog lite kvällskurser i komposition och harmonilära och kontrapunkt. Och hans första stora stycke fick namnet Exodus. Och det här stycket är skrivet egentligen i en tradition som är nästan 500 år gammal. Redan en komponist som heter Kuhnau. Hur många här har hört talas om Kuhnau? Hand upp. Nej, jag tänkte det. Ingen. Och Kuhnau skrev så kallade bibliska sonater som var en sorts bild. Alltså där man i toner målar en biblisk historia. Det här låter ju inte så särskilt originellt idag, men då på slutet på 1500-talet, början på 1600-talet var det ju någonting väldigt nytt att man förde in teatern i kyrkorummet. Johann Sebastian Bach var ju den stora mästaren på detta, att ta en biblisk text och göra dramatik av det, till exempel i sina oratorier som liksom är opera för kyrkan. I den här traditionen verkade också Eric Ball när han tog texten till Exodus, för det här handlar om när Israels folk är i fångenskap i Egypten och när de till slut blir fria och reser hem till Kanaans land. Stycket är i tre delar och den första satsen heter I fångenskap. Och det första vi hör är ett motiv som beskriver det kejserliga Egyptens makt och kraft. Det är det första temat i stycket. Och det här följs av en hebreisk sång som finns i början och i slutet av stycket. Och alltihopa slutar egentligen med att man kanske går hem från arbetet. B-basarna går iväg från jobbet på slutet när man har byggt pyramider hela dagen. Och vi går in i den andra satsen som är nattmusik. Gustav Mahler, han skrev alltid något som kallas för nachtmusik och Mozart skrev också nattmusik. Och det gör även Eric Ball här. För nu handlar det om påsknatten, den andra satsen. Det vill säga när dödsängeln går förbi alla hus i Egypten och den förstfödde i varje familj dör. För att Gud vill att Israels folk ska få gå. Till slut så, ni som har läst detta, eller ni som kan er Bibeln, ni vet ju att till slut så ger sig farao. Och då går vi in i tredje satsen. Då har farao släppt iväg israeliterna och de är på väg mot Röda havet. De tar sig över Röda havet och faraos här blir förintad av vattnet som spelar. Allt det här är målat i bilder och små motiv. De här motiven betyder olika saker och de är lätta att känna igen. Först det kejserliga motivet, den hebreiska sången, nattmusiken. Och alltihopa slutar som ett Bach-oratorium med en slutkoral som faktiskt går i moll. Så att det är liksom inget triumfslut. Hade Eric Ball fått skriva längre än de 10 minuter som hans arbetsgivare sa att han fick skriva så hade det där nog blivit ett slags symfoniskt poem. Men på den tiden så var Frälsningsarmén väldigt strikt med att den musiken man gav ut fick bara vara max 10 minuter. Och det här är ju lite längre, så att jag tror att han kanske fick lite dispens. Men här kommer Eric Balls första stora verk för brassband, skrivet 1927, Exodus.